Då är vi i Finland som vanligt har bjudit på en bedrövligt väder. Men vi börjar med den här filmen i San Marino. Där var det lite roligare. Flyget var inställt kvällen innan, men vi fixade ett nytt flyg. Vi fick åka till Bergamo och sen bilade vi till Rimini. Och så tog vi bussen direkt till matchen i San Marino. Det var en grym helg. Och ja, vi börjar med filmen där. Hej, hej! Kim, landar du på fel flygplats eller? Ja, vi har tre bilar. Och desto fler bilar man hyr, desto billigare blir det. Welcome to Italy. Bra, äntligen. Det gick jättebra tills vi svängde av. Chefisen var lite osäker på vart vi skulle. Vi fixar en karta här. Ja, vi rullar på. Lite hungrig, lite sugen bara. Nu sitter vi här på bussen till San Marino. Det har ju varit ett litet äventyr bara här och vi har ju bättre våran suveräna chaufför här som har fixat det här. Och vi körde ungefär här i vattnet 100 kilometer låg de andra bakom oss, så att vi fick ta bussen lite tidigare än de andra för att åka till support samlingen. Och 35 mil körde vi från dem 2 timmar eller? Ja, så är det ibland. Men så är det ju, för vi är tjejer, vi är bäst. Så se upp nu, röst och väst. Vad fan, ska ni hamna i spricka va? Ah, Isabella vill ha, Isabella. Skål, skål ja, precis. Medium dry, Rosé. Oh, thank you very much. You wanna cook? Or leave sometime? We got it. Det luktar man säkert. Jag har nog inte gått kvick. Det borde ha lärt mig bra. Jag vet inte fan om man inte har... Var det billigt? Tandskäl, var god grej. Jag är glad om det blir 5-0, så vi får stå upp och heja lite. Oj då, måste jag tänka till lite. Ja, det blir ju 0-3. 0-0 i halvlek. 5-0 till Sverige. 0-6. Ja, det blir nog 5-0. 5-0. Till ner till arenan, det tar ändå 2 minuter. Hallå då, jag skulle vilja sjunga en sång. Det är nummer 7 i bil 1 CD. Kom igen nu, jag skulle vilja höra lite refräng. Lite allsång. Vi tjejer, vi är bäst. Så ser vi upp där, vi är stå bäst. Sen då? Ja, sen är det PS-undagen som drar den jävla grej där. Hej, jag heter Kim och jag är en representant för Görans Travel. Dyngresor. Inte dyngresor utan slow trip. Dyngresor? Nej, jag representerar faktiskt Erotic Travel. Ja, det är lite slow. Ja. Har de varit på spa idag? Nej, de drog ett spa på vägen hit eftersom de var 2 timmar efter oss. Och det är... Skulle vilja säga, det är frukost, det har inte vi på hotellet. Han trodde att frukosten var skitgod där. Men då sa jag att det är ingen frukost. För han har inte ens sett frukosten. Men han trodde det. Och nu är det så att det är ingen frukost på hotellet, utan det är en flaska rosé i timmen på stranden. Börjar nollningen 0. Nej, 0
10.00 för att bilarna måste tillbaka. Ja. Ja. De som är... vad heter det? Chaufförer. Ja, de som är... alltså de som inte vill... De som har hyrt bilar får fan lämna dem. Ja. Timo, en fråga! Ja, en fråga kommer jag bakom. Ja, alla bilar kommer till hotell. Det var en jäkligt bra fråga. Ja, det är minuspoäng på den här. Minuspoäng på den här. Jag måste säga så här, jag vet inte. För att, jävligt ovist, för att sist jag hörde var i Bologna. När börjar matchen? Ja, jag är lite, och ändå har vi jag filmar klockan nu. Klockan är 18.54. När börjar matchen? 7. 20.30. 20.30. Det är enda gången vi är ute i god tid, tror jag. Ja, nu, jag tror att de där två andra bilarna skulle behöva åka lite i förväg till matchen. Eller gå in för den så att de är med. Jag tror vi skulle behöva rensa förgaserna på den där. Ja, det var en del med av två Sverige, timmars mellanrum. En del av nationalen kommer komma två timmar innan den andra delen. Okej. Okay. Ja, för det finns sådana som kommer lite efter. Kortläsare! Och alla är här nu, eller? Ja, man hoppas ju det. Det har ju gått två timmar sedan. Det är ju en tryckfilm. Allt går att klippa. Ja, just det. Jo, vi vann med 5-0. Och Chippen gjorde 2. Och så Berang Safar gjorde 1. Och Berang Safar? Safar? Ja. Och Kongo Kim Kjellberg gjorde 1. Olsson. Och sen gjorde Glenn Hussein från Göteborg. Alla är sin en Göteborg. Ska man vara i underkant eller under, överkant? Hur det är, har du match? Ja. Vem var det som hade öppnat då? Ja, ah, det är fantastiskt, jag har till och med bada. Och det var ju inte igår ganska. Har ni fått några rum? Nej, efter 3 tidigast. Finns tid. Finns hotellregler efter 3. Jaha. Har du fått rosé? Det är någon vänlig själ som har bjudit mig på rosé. Ah, skål då. Man hade ju huvudvärk före. Blir det inte bättre av det här? Tycker han är bra? Jag var en av världens sämsta musiker. Tervetuloa Suomi Ruotsi Maaottelu Helsingissä. Tervetuloa. Välkomna till Helsingfors. Till er som inte fattar, vi är här nu. Regnar i Finland. Alltid när vi är här. I got it. Hey. Länga, så bra ut. Fel håll. Nej, jag hittar fin. Fy fan, Finland.